Jag valde cirkusgymnasiet för att kunna träna parkour dagligen, vilket var min största passion under den tiden. Men så fort jag började cirkusgymnasiet så blev jag helt förälskad i cirkus. Och nu jobbar jag fulltid som professionell cirkusartist. Det bästa med cirkusgymnasiet är att det är så jäkla kul. Man får jobba fysiskt, det älskar jag. Och det är alltid utmanande. Det spelar ingen roll vilken nivå man är på. Min största rädsla är nog att skada sig så illa att jag inte skulle kunna fortsätta med cirkus. Men samtidigt behöver det vara min minsta rädsla när jag tränar och uppträder. För att annars har det negativ påverkan och kan skapa risk i farliga övningar. Jag hanterar risk genom att försöka träna smart, att försöka räkna ut riskerna så gott det går innan jag pushar mig själv att prova något nytt. Misslyckande för mig betyder kunskap, för att man kan sällan lyckas med något förrän man har misslyckats. Allt som man misslyckas i kan användas som direkt feedback för att förstå hur man måste göra för att få det att funka, för att lyckas. Och det tankesättet använder jag i allt i livet för att kunna utvecklas både som artist och människa.